Tror ni att Storvreta har chans att vinna SM-guldet? Ja, rätt mycket. Vad tror du? Tveksamt. Tveksamt. Jag tror att det finns lite Växjö-Varpes hjärta där någonstans i bakgrunden, absolut. Hur ser du på dagens match? Nu fick jag bordet. Yes, intervju. Vad tycker du om dagens match? Yes, det går för! Pippa Lotto, Pippa Lotto, Pippa Lotto, Pippa Lotto! Hej, det är vi som är familjen Ängelholm och medan vi ser. Vi ska presentera veckans lunchmeny här på Arena Köket.